Hej allihopa. Jag har gått och funderat på en sak. Varför ska man spruta in botox när man kan äta smör? Jag vet inte om det syns, men jag precis kom hem från en solsemester. Jag var i Thailand och skaffade såna här baconbränna. Vet ni vad det är? Så här brunt vitt. Jag gillar Thailand faktiskt. Jag gillar Thailand och är snälla och hjälpsamma och sådär. Men man, vad är det med deras engelska? Är det bara jag? Good evening! Mista! Sorry, sorry! Och det värsta är att det smittar! Alltså, så kommer servitören fram och säger good evening! Och jag har mig själv säga good evening! Do you speak English? Han bara, yes! I alla fall, vi beställde mat och dryck. Och mer dricka och mer alkohol. Och vi kom på att ju mer alkohol vi drack, desto bättre engelska pratade vi. Och jag har en teori. Jag tror faktiskt att det är så här. Håller ni med mig nu och så? Men kan det vara så att alkohol är flytande engelska? Eller? Ja, jag tror det. Jag kan berätta lite. Min mamma, hon är väldigt speciell. Hon raggar killar till mig. Tycker du var kul? Det tycker jag också är kul. Det tycker inte min pojken. Häromdagen så ringde mamma och så sa så här: du, det är en ung och trevlig hantverkare här. Ska du inte komma över och fika? Då var det så att det inte var jag som svarade i telefonen. Det var min pojken. Så nu är jag singel. Och mitt ex är ihop med snickare. Jag ska hitta en kem i år. Jag har i alla fall börjat läsa kontaktannonser. Och då tänker ni gärna så här, vadå, är de roliga? Jo, men det är de. Jag lovar. Lyssna här. Svensk trevlig man på 44 år söker snygg och vältränad kvinna. What, tänkte jag. Så läser jag vidare och står det, gärna 70 plus. Kul kille, tänkte jag. Så den här andra står bara så här, 35 år, mer säger jag inte. För det är åldern som betyder allt. Så står det såhär, PS, jag har pengar. Ja, så det sista som jag tänkte ta det här såhär, man söker kvinnor. Jaså, det gör man. Ja, man kanske ska testa. Man vet aldrig. Gör man inte. Ja, vad kan jag berätta mer om mig själv? Jag lider av någonting som heter diskalkyli. Någon? Nej. Det är när man har problem med siffror. Eller lider och lider, det gör jag inte. Jag tycker att det är ganska praktiskt. Ta till exempel när jag går ut på krogen och så kommer det fram en ganska berusad man och vill ha mitt telefonnummer. Då kan jag faktiskt skriva upp mitt eget eftersom jag vet att det blir fel. Fast ibland så kan det bli lite dyrt. Ta till exempel när barnen kommer och vill ha veckopeng. Vänta nu, barnen? Jag har bara ett. Ja. Jag tror jag ska börja avrunda lite här. Jag tänkte bara kolla. Jag brukar ju också ofta känna igen folk som ni inte kan passera. Det händer mig väldigt ofta. Jag brukar sitta på ett café och gjorde häromdagen. Och så sitter där med stor latte och en skål med smör. Och så kommer det in en kille som jag känner igen. Och jämt när det händer så tänker jag, kändis eller ligg. Men eftersom jag tycker det är bättre att förekomma än förekomma, så gick jag rakt fram till honom och så tittade han över och sa, tja, vi har legat med varandra. Han bara, jättekul syran. Jag får tacka så jättemycket för mig.